God morgon. Morning. God morgon. Var är vi? Vad heter det? Betsy Wynn. Betsy Wynn i Milton Keynes. Just. Välkomna till dag två. Sov vi gott? Mycket gott. Som alltid på hotell. Det är ju en rätt så frekvent vana jag har numera. Hur mycket hotellnätter har du på ett år? Jag brukar inte räkna så himla noga, men jag skulle uppskatta till att jag reser ungefär 150 dagar om året. Fy. Så att det blir mycket hotellnätter, det blir det. Och mycket, som, mycket frukost där borta hemifrån. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. Mm. För er som är en helt nya så är det här dag två på min och Janne Blomqvists lilla F1-resa till England. Mm. Till the home of Formula One. Just det, till the Silicon Valley of Motor Racing. Där har vi. Och det roliga var att vi ville ju döpa det här till någonting och vi stal ett namn. Ja. Slow Food and Fast Cars. Eller hur? Det är ett coolt namn. Ja, därför att vi gillar mat och vi gillar Formel 1. Exakt. Mm. De två bästa sakerna i livet. Och det här stället, det känns ju som att vi kom hit med lite så här, ett oskrivet blad. Mm. Och Björn Wirdheim tipsade igår om att är det något ställe i närheten ni ska käka frukost på, då är det här. Betsy Wynn. Ja, Betsy Wynn. Och i allt vi har ätit hittills, det har ju dödat myten om den sunkiga brittiska pubmaten. Och verkligen, alltså vilket uppvaknande egentligen då. Och det där stället Muddy Duck som ni kan se från igår. Ja. Det är ju helt otroligt ställe. Så alltså, ja. Är ni någon gång i trakterna, måste ni dit och köka, så är det bara. Jag är ju lite sugen på att åka tillbaka dit ikväll. Ja, det kommer jag är helt säker på att vi kommer att göra det. Eller så tar vi tips från någon annan på något nytt ställe. Exakt. För du, planen idag då, det är att... Ja, men vi roamar väl vidare här i krokarna. Det här är ju återigen då, The Motorsport Silicon Valley. Och här finns alla teamen. Betsy Wynn ligger i närheten av Milton Keynes. Milton Keynes är platsen för Hondas motorfabrik. Ah. Red Bull Racing har sitt huvudkvarter här i Milton Keynes. Vi har passerat förbi Brackley där Mercedes ligger. I Banbury ligger Haas. I Enstone där finns Renault. I Grove heter det va? Där ligger Williams. I Woking där finns McLaren. Och allt det här är ju i ett och samma område. Det är några mil bara åt lite olika håll. Ja, det är 20 minuter i någon sträcka liksom. Absolut. Mm. Så det är det som är så fränt med det här stället. Och det andas racing. Men det är också det här vackra landskapet med gröna ängar. Och men det är som att gå rakt in i morden i Midsommar. Vi gjorde ju upp att vi skulle göra introt här. Men på vägen hit. Och jag sa, vi kanske ska stanna här. För kolla, det är så här... Då låg liksom dimman svagt över hedarna. Det är så mysigt. Vykortslikt. Ja, det är vykortslikt. Ja, men så det är, vi tar en liten tour runt. Ja, gör vi. Ser lite vad som händer, var vi landar någonstans. Vem som släpper in oss. Ja, precis. Och så heter det... Vi var knackat på Silverstone igår. De var så där på att låta oss komma in. Vi får se. Vi håller på att mejla lite. Se om vi kommer in och... Jag vill ju att Johan ska få liksom känna på bäcket, stå i bäcket, vara på läktaren på Hangar Straight. Ja, men, och gå igenom depån, det måste man göra. Mm. Min arbetsplats. Mm. Det vore intressant att se. Mm. Men, ska vi käka lite frukost först? Oh. Dagens viktigaste mål. Vad sjunger Obelix egentligen? Äta bör man, annars dör man. Ja, det är så. Mm. Gött. Du, vart ska vi nu? Ja, alltså jag tänkte att Milton Keynes var ju den här puben, stod ju att den hade som adress. Det stämmer ju inte riktigt. Nej. Det är en liten bit utanför Milton Keynes. Men Milton Keynes vill man ju åka till. Ja. Jag har en liten rolig historia om Milton Keynes. Jag var där och gjorde ett reportage på Red Bull. Och träffade en av deras truckies. Ja. Ska jag höger eller vänster? Sorry. Höger. Sorry. Johan är alltså världsmästare på kartläsning. Så. Ja. Fast han är lite sen bara. Ja, men eller hur? Ja. Jag tror att vi inledde hela den här resan med att jag sa att jag var typ bäst på att läsa kartor. Och sen gick det åt helvete. Nåja. Mm. Man ska aldrig påminna om misstag. Nej. Hur som helst, den här trucken, han var inte jätteimponerad av Milton Keynes. Han sa det att det var hit de skickade alla galningar från London. Ah. Stan är rätt så nybyggd om jag förstod det hela rätt. Och dessutom så frågade vi, vad är det bästa med Milton Keynes? Det är vägen härifrån. Ah, klassiker. Ja. Mm. Och det är ju också stan med alla rondeller. Det är rondeller överallt. Typ som Borlänge? Ja, men det skulle jag kunna tänka mig. Ja. Men jag vet inte exakt hur mycket rondeller det finns i Borlänge. Men
Men Milton Keynes vet jag har en enorm massa rondeller. Och det kommer du märka när vi kommer dit. Shit, vad häftigt. Att det är svårt att orientera sig, för allting ser likadant ut. Ja. Och historien runt fabriken som Red Bull har i Milton Keynes där, det är ju att det tidigare var Jaguar. Just det. Och innan dess var det alltså Stuart Ford. Jo, men för grejen är någonstans så här att när det kommer in nya ägare och så köper de stallet och så köper de, byter de namn på det som typ Force India som är Racing Point numera. Och innan var Jordan och har varit Midland och Spiker och allt vad det har varit. Ja, och så har du försökt behålla kompetensen i fabriken. Ja, det är ju det man säljer. Det är ju, det är ju tillgångarna man säljer. Man säljer just faciliteterna. Man köper ju naturligtvis startplatsen i Formel 1, men man behöver ju infrastrukturen också. Mm. Så därför, så oavsett vad teamet heter, så blir de ju oftast kvar på det stället där det man köper har befunnit sig. Ja, just det. Men en av intäkterna, det är ju del av tv-rättighetspengarna. Ja. Och de kommer med, är det ett års fördröjning? Jag är inte helt hundra säker på hur betalningsschemat ser ut. Jag tror man får de senaste två eller till och med kanske tre åren bakåt. Ja. Ska man då ha gjort resultat då för att få tillgång till de här pengarna. Just det. Och sen när man väl får utbetalning då, det året man ska få utbetalning så att säga då, för det är ju varje år egentligen eftersom man har varit med många år bakåt. Just det. Så får man då 10% varje månad. Ah. Så det betalas ut i stötar. Mm. Och som ett sätt att garantera att folk faktiskt hänger kvar. Ja, dels det va, men det handlar väl om kassaflöde också. Man måste ju ha pengarna. Ja, så att man har något att betala ut. Jag menar, Ferrari, Mercedes och Red Bull och de här, de får ju väldigt, väldigt mycket pengar. Plus att Ferrari är en av de, är tre som får... Ja, de är fyra tror jag som får lite extra betalt ifrån en kolumn tre som det heter. Ja, men å andra sidan, vad skulle Formel 1 vara utan Ferrari? Jo, men frågan är om det är värt så mycket mer pengar som de får idag. Ja, frågar du mig eller Ferrari? Nej, jag ställer frågan retoriskt. Ja. För att det är ju det som det diskuteras just nu. För att det är för alldeles för skev återbetalning av pengarna. Ja. Jag menar, vi drömmer och tänker att ett mindre team vinner VM. Ja. Typ Racing Point eller Alfa Romeo. Du kommer komma fram till en T-korsning här framme. Okay. Den ska du köra vad blir det rakt på, va? Så du håller till... T-korsning rakt på? Den är ett speciellt. Vi kommer liksom i toppen på T. Ja, så håll till höger bara. Ja, jag tror jag fattar. Vad säger man på kartläsarens språk? Ja, det vet jag inte vad det kallas. Det är väl vägbyte, tror jag man kallar det. Okay. Coolt. På rallysvenska. Ja, förlåt. Låt säga nu att här ska vi höger i T-korset. Alltså, det var det du menade. Mm. Ja, okej. Okay. skulle Racing Point eller Alfa Romeo vinna VM så skulle de ändå inte få så mycket pengar som Ferrari får, trots att de kanske är 3-4. Ja. Och det är det här som är problemet, va? De rika blir så mycket mer rika hela tiden. Och det gör att de får svårt att konkurrera helt enkelt på lika villkor. Och det där diskuteras väldigt frekvent just nu om att ändra den här utbetalningsstrukturen då. Men det är klart att ett team som Ferrari är inte speciellt intresserade av att ge bort några pengar till en konkurrent. Det är klart. För det är ju det de i praktiken gör då. Så att det där är en hård nöt att knäcka, men jag tror man är en bit på väg i alla fall. Ja, och samtidigt så vill du ju få det hyfsat jämnt därför att det gynnar ju sporten exakt. I sig liksom. Exakt. Så det här handlar ju om att ha helikopterscenen då för den som bestämmer totalt sett om hur får man ut max av sporten. Ja. Men det kan ju också vara att få ut max av sporten betyder att du även måste lirka lite med de namn som faktiskt bidrar med den ikoniska statusen. Ja. Det vill säga Ferrari. Ja. Förstår du? Ja. Och den där vågskålen är svår att få jämn. Ja. Och man har stora problem med att hitta rätt med det här och komma överens. Och bestämmande strukturen är ju lite knepig också kring just den här typen av beslut. Så att det är en Formel 1 står inför en liten utmaning nu. För 2021 ska det skrivas på ett nytt avtal med alla team för att fortsätta tävla. Just det. Och det måste till en förändring i alla fall. För det kan inte fortsätta som det gör just nu. Nej, det är lite diplomatiskt spel. Ja, lite. Det är hårda förhandlingar kort och gott. Och jag vet att man tittar ju nu på ett kostnadstak. Ja, just det. Man typ likt NHL-klubbarnas lönetak, ja, fast de har lönetak. En totalbudget. Precis, kostnadstak. Och den siffran diskuteras det lite fram och tillbaka runt omkring. Allt från
man kanske börjar på 250 miljoner dollar. Ja, ja. Och sen så trappas den ner för att stanna på 150 miljoner dollar. Ja. Och då är nästa steg i den planen är ju att de pengarna som teamen får tillbaka från sporten, ja, ska täcka den summan. Ah. Förstår du? Så att det blir liksom ett nollsummespel. Ja, just det. Och då blir det ju bra. Ja. Och sen kan man fortfarande ha lite extra pengar till de som gör väldigt bra ifrån sig. Ja, just det. Ja, så det är man duktig. Ett incitament helt enkelt för att anstränga sig hårdare. Mm. Eller dra nytta av duktiga ingenjörer eller vad det nu är. Ja, visst. Och tjänar du 20 miljoner dollar mer helt plötsligt, då blir det jättemycket värt. Det för vinst. Du har ju en begränsad budget. Då är det vinst. För idag ett team som Mercedes då, som vinner och vinner och vinner. Själva Formel 1-teamet går ju med förlust hela tiden. Ja, visst. Och måste få tillskott av pengar då ifrån marknadsföringsavdelningen på Mercedes, ja, för att gå runt. Mm. Och det är ju också absurt på något sätt. Eftersom att det finns team som inte har ett märke bakom sig som, exakt, kan bara ösa in stålar. Exakt, exakt. Och det gör ju saker och ting ännu mer skevt så att säga. Va? Så att det här är svårt. Jättesvårt att få ordning på. Men arbetet pågår. Och pågår ordentligt för att få till någonting, för det här handlar om sportens framtid. Visst. Men du, en sak som jag tänker på lite så här, förutom de här preussiskt klippta buskagen som går förbi varje väg. Ja. När vi liksom rör så här, det här är ju bakkanterna utav Silverstone. Mm. Mm. Du sitter ju och åker till mängder med banor. Ja. Ja, och det är inte så direkt att du är chaufför, utan vi har sett lite bilder på när Mange har gömt någon GoPro lite här och där ni åkt taxi eller kört själva. Exakt. Ja, och du har aldrig kommit för sent. För menar, på sådana här vägar måste det bli sådana brutala köer. Jag har faktiskt aldrig kommit för sent till en sändning. Dels är jag så här, nästan manisk när det gäller att åka tidigt. Ja. Vilket inte alla är jätteglada för i vårt team. Nej. Men så fotomangen som jag jobbar med längst, ja, han och jag är exakt likadana. Vi hatar att stressa över att vi inte har tid nog. Ja, för när vi skulle åka iväg nu, ja, då var du så här på Arlanda när jag hade klivit ur duschen hemma, ja, i Uppsala. Ja, då satt du och käkade frukost. I lunchen, ja, precis. Det tycker jag är häftigt. För jag får eksem av folk som är konstant sena. Ja. Ja. Håll vänster i den här kurvan. Jag håller vänster. Ja. Upp här alltså. Nej, det där är höger. Det här är vänster. Ja, det här är vänster. Ja, det är precis. Jag håller vänster då. Där, ja. Nej, men jag kan inte. Jag kan inte ha ont om tid. Det går inte. Jag mår inte bra av det. Samtidigt så borde jag ju utmana mig lite grann. För det blir ju väldigt tidigt många gånger. Ah, okay, ah. Men hur som helst. För att svara på din fråga så har det varit tajt någon gång. Ah. Och det var en gång när jag satt hemma och kommenterade. Höger i korsningen. Eller det är inte ens en korsning. Det är en klyka här. Ja. Då satt jag hemma, vet jag. Jag skulle göra träningen från Turkiet inför Turkiets Grand Prix. Ja. Så det är några år sedan. Och Eje var på plats. I Turkiet? I Turkiet. Ja. Och de ringer till mig. Jag sitter i bilen, lugn och ro, på väg till Stockholm. Och kommer väl ungefär vid Haga Norra. Får ett samtal. Så är det på gång eller? Ja, men det är lugnt. Jag är vid Haga Norra inom 15. Ja, men vi börjar ju om 10. Va? Säger jag. Ja, men det är ju, du vet ju det. Turkiet, Istanbul, det är en timme före oss. Det hade jag missat. Shit. Jag hade missat tiden. Så att det blev ju tokigt. Så Eje, han fick ju stora skälvan och började ju öva programstart för sig själv. För han insåg att han skulle ju få börja sändningen på egen hand. Och det är inte skitlätt om du inte har preppat någonting. Nej. Och framförallt om du inte är van att sitta i förarsätet. Exakt, och Eje bara såhär, vad är det Janne brukar säga nu? Ja, hej och välkomna till Istanbul. Så han var duktigt uppjagad. Men jag skyndade ju på såklart och kom väl in kanske... Vänster här. 10 minuter in i sändningen ungefär. Oh, yeah. Så att då fick man göra en liten snygg ingång där och tala om vad som hade hänt och dra ner byxorna på sig själv. Har du någon annan gång sen när det har skitit sig kapitalt? Ja, det har hänt. Att vi har tappat kommunikationen och alltså kommentatorslinan har gått ner och sådana saker. Höger där framme. Strömavbrott så att vi har tappat bild och allt sånt. Ja, det är klart att det händer. Men sen, det är ju mer sådana tekniska grejer. Liksom. Exakt, och det var ju Baku för, jag tror att det var... Det var 2 år sedan vi var där och de sista 20 minuterna, då fick jag sitta med mobilen och prata.
Vilket det tog tid innan jag fick fart på. För jag fattade ju inte att vi hade tappat linan. Ah. Det är ingen som pratar med mig hela tiden. Nej, visst. Och de ringer ju och jag har inte telefonen så att jag sitter och kollar på den. Så det går ju inte. Nej, det är ju klart. Men till slut så insåg jag att det är någonting skumt där. Så att jag började kolla på våran sändningsutrustning och det hade ju slocknat allting. Och då tittade jag i telefonen och såg att vi måste ringa upp. Ja, då gjorde de det. Så då var det 20 minuter på telefon där istället. Så på den gamla goda tiden? Ja, var inte den billigaste telefonräkningen i livet. Oh shit. Nej. Så kan det gå. Inte så mycket roaming där. Nej. Sen var en gång, jag tror det var Belgien, det måste också ha varit ett par år sedan. Då alla som har varit på spa vet ju att vägarna in där, de är som... Det är som kostigar. Ja. Och när Max Verstappen har börjat köra så kommer det typ 80 000 holländare. Ja, för han har ju sån hysterisk fanclub. Ja. Det är helt galet. Ja. Du! Nej, förlåt. Det var inget. Ja, ursäkta. De sålde ägg där. Jag kom på att jag kan inte flyga hem med ägg. Nej, det kan vi inte göra. Jag skulle vilja köpa... Det var ju nice att köpa ankägg. Ankägg, ja, så kan man göra som en egen toddy. Det är bra. Ja, det tror jag är smart. Men ankor producerar inte lika mycket ägg som höns, va? Så det är för fan inte till närmast lika mycket. Men du, i alla fall så då fastnade jag i bilkön där, sista biten in. Ja. Men jag började förbereda sig. Det var faktiskt för en F2-träning, eller om du heter GP2, F2 var det nog. Och jag ringde till Rickard och sa att jag kommer till innan. Jag ringer i Stockholm, de får köra ut engelsk kommentator. Men jag kan köra, sa Rickard. Så han var lite på där. Men jag hann faktiskt. Jag sprang in i hytten, satte mig 30 sekunder kvar till sändning och körde. Så andan i halsen. Det funkade, men det var på håret. Annars har jag, tack och lov, klarat mig från den typen av incidenter. Du, nu har vi ju typ 11 minuter kvar här. Funkar kartläsandet nu, känner du? Ja. Nu står det ju på skyltarna vart vi ska. Har du kört rally någon gång? Jag har faktiskt provat rally ett par gånger. Skogsvägsrally? Ja, visst. Jag gjorde ett inhopp. Jag tog min licens faktiskt i ett lopp som heter Roslagsvalsen. Ja. Och Roslagsvalsen är en gammal klassiker i Uppland där ett vinterrally. Så jag fick låna en bil, en Volvo. Ja. En sån här Volvo original heter det. Så den var otrimmad. Det var en Volvo 140 tror jag med en ambulansmotor i, så den hade lite mer hästkrafter. Rakt genom rondellen. Ja. Men grejen med Volvo original, där måste du köra original. Det får inte vara trimmat. Vad kul. Så var häftigt. Mm. Och vi fick över riktiga däck och hej och sådär. Och det var en grej jag gjorde när jag jobbade på radion i Uppsala. Vi gjorde en grej av det där, att vi körde. Och det var ju lite hur som helst. Och jag hade en kartläsare, det var min radiokollega. Och han hade ju inte en siffra rätt. Men en kartläsare? Ja. Det funkar? Nej, inte för oss. Han kunde ju inte läsa kartan. Nej, men jag menar för proffsen. Ja, för proffsen funkar det ju. För att det är ju det som är nyckeln. Att vara snabb i en rallybil, det är att lyssna efter vägen, inte titta. Ja. Det är klart att du tittar vad du kör, självklart. Ja. Men noterna som kartläsaren läser är ju för att du ska höra hur fort du ska köra. Ja, men vad kan de säga? Ja, de kan säga 250, vänster 6, nyper 3 plus, inte vet jag. Men 250 meter bort. Till nästa kurva. Ja. Och de ligger ungefär 2 kurvor framför hela tiden. Ja. 1-2 kurvor framför. Det går så jävla fort. Och föraren ska då lyssna och komma ihåg var han är och vart han kommer till. Ja. Och det där är ju grejen att om du inte kör som noterna säger, då går det förmodligen för fort. Om du då åker fortare. Och numret, det finns lite olika metoder för att läsa. Och det här är jag verkligen ingen expert på. Rakt igenom. Ska vi rakt igenom? Står Milton Keynes North Central? Ja. Okay. Men vi åker rakt igenom. Ja, Milton Keynes East. Ja, just det. Bra. Jag är verkligen ingen expert på kartläsa noter. Men jag förstår att siffran som de läser, den är ju växel. Ah, okej. Okay. Så höger 6 är... Det är en snabb kurva. Ja. En höger 2, det är en väldigt långsam. En höger 1, det är mer eller mindre en hårnål. Just det. Och sen så kanske de varnar för sten inner. Ja. Och det handlar om att den ska du inte gena igenom, för du kör på den där stenen. Ja, visst. Ja. Eller smalt över bro. Overcrest kan man höra ibland, eller överlyft. Då är det något krön som man hoppar över och så vidare. Så att allt det där måste du ju processa i huvudet. Ja. Samtidigt som du kör, så fort det bara går. Och det är ju de som är bra på det här, och de som har gjort det väldigt länge, det är de som blir mest framgångsrika. Vi hade ju några
Vi har haft ett par, Kimi Räikkönen gjorde inhopp i rally. Ja, visst. Han hade ju inte kört rally i den mängden som Sebastian Loeb. Nej. Och försökte ju med, han hade ju en bil som var lika snabb. Ja. Men han klarade ju inte åka lika fort. Nej. Han var ju dessutom av vägen rätt ofta. Ja. Och det berodde nog, tror jag, på att han faktiskt lyssnade inte tillräckligt efter vägen utan försökte titta. Ja, för det är han ju van att göra i Formel 1, ja, rakt alltså, igenom. Det blir ju liksom tokigt, va, om man tror att den här kurvan är snabbare än vad den egentligen är. Ja, visst. Då finns det ju risk att man dundrar av vägen. Men du, nu börjar vi närma oss Milton Keynes. Ja. Ja, ska vi se var vi landar någonstans först. Nu har vi åkt igen några rondeller. Det är strålande. Ja. Var är vi nu? Nu är vi i Milton Keynes på Red Bull. Det kan man se där. Just det. Det står ett par killar där och snackar. Ja, han är en silverräven där nere. Han heter Jonathan Wheatley. Han är sporting director på Red Bull. Och sköter helt enkelt teamet. Inte, även om han är sporting director så tror jag inte han sköter det sportsliga. Utan han är mera övergripande ansvarig för att allting rullar på. Ah, ja. Det är liksom mekanikernas chef, ingenjörernas chef och liksom håller koll på logistiken och andra bitar. Och nu skulle vi vilja gå ner dit och ställa oss i bilen och filma. Exakt. Men det kan vi ju inte göra. Det fick vi inte. Nej. Alltså det här är så skönt. Det här är också så England. Vi har inga stängsel och så här. Men här innanför, det är privatområde. Filma inte. Här utanför, man filmar hur mycket du vill. Kan inte göra någonting. Men kolla runt. Alltså hur mycket bilar är och byggnader. Vi är ju på som ett större industriområde. Ja. Och något förenklat, allt det här för att ta fram två bilar. Två bilar. Ja, och så Toro Rosso också som är dotterstallet. Ja, men faktum är att det här är för Red Bull Racing. Och Toro Rosso har ju sitt huvudkvarter i Faenza, Italien, utanför Bologna. Ja. De tog ju över gamla Minardi. Ja. Och Minardi höll ju till där nere. Och Red Bull tog över efter Jaguar, ja, som i sin tur tog över efter Stuart Ford. Ja. Och sen blir man ju kvar där man köper in sig, så att säga. Just man det. Behåller ju. Sen har ju de byggt ut här. Och sen har vi något som heter Red Bull Advanced Technology. Det ligger i huset här bakom. De tror jag samarbetar med Toro Rosso också. För Toro Rosso tar ju hjälp utav Red Bull i många avseenden. De köper i princip hela bakdelen på bilen, motor, växellåda, hjulupphängning i bak. Ja. Det som teamen, alla team måste göra själva, det är att alla aerodynamiska ytor måste man designa och tillverka själv. Eller inte tillverka, men designa. Ja. Man måste ha rätten till blueprint, alltså till ritningarna. Ah, ja, du måste ha utvecklat dem själva. Exakt, och liksom exakt. Så att, men mycket under skalet, det får man ju faktiskt köpa av befintliga stall. Ja. Och det finns ju en poäng att göra det, för det sparar man ju massa pengar på. Ja, visst. Köpa en hjulupphängning bak, som inte är jätteavgörande för publiken, så att säga. Nej. Det kan man ju absolut, och det är ju bättre att låta Red Bull utveckla det då. De som har pengar till det och är duktiga på det och sen använder det själv och applicera på sitt eget koncept då. Ja, ja, visst. Men det är därför som till exempel Honda har ju inget eget stall. Nej. Men de utvecklar motorer. Yes. Ja, så de är en viktig aktör i det här också. Och det som är bra för Red Bull, det är att Hondas motorfabrik till stor del finns här i Milton Keynes. Så det gör ju den operationen enkel. Ja. Honda var ju tidigare McLarens motorleverantör och de är ju också i området, va? Men just Red Bull och Milton Keynes är ju förenligt med varandra och så finns Honda här på samma ställe, så att på det viset är det ganska bra. Sen har de ju simulatorer och allt sånt finns ju också på det här stället då. Ja, men för det är någonstans så här, okej, okay, här händer allting. Mm. Men det förutom Formel 1-bilen där borta så andas det inte så mycket så här, i övrigt Formel 1. De skulle kunna ha läkemedelsbolag jag här. Jag tror att eller? Det är lite med avsikt också. Man vill inte skylta för mycket med det. Va? Det är väl, jag vet inte varför. Men man vill inte ha stora turistgrupper som kommer hit och jagar folk. Typ, liksom. typ så. Och det är roligt där när vi pratar om att köpa grejer från andra team och sätta ihop. Vi ska ju faktiskt till ett Formel 1-team där vi till och med ska få komma in. Ja! Vi vet inte hur mycket vi får filma. Det där var en Cooper S. De är lite fina. Jag tror att det till och med kan ha varit en John Works Cooper S. som är den extra vassa varianten. Ja, det är bra klipp i den. Jo, men för grejen är så här. Det är inte bara att komma in här inne och säga hej, vi kommer från Sverige. Och ärligt talat, det finns inte jättemycket att se.
Ni kanske undrar varför vi inte är in och filmar. Dels måste vi ha tillstånd för det, vilket vi inte har. Och sen är det ju så att det är kontorslandskap väldigt mycket. Mm. Och in i vindtunnel och i Race Bay och sådana grejer. Dit skulle vi få komma om det vore väldigt sådär ordnat och de hade täckt för allt som man inte får filma och hela den grejen. Så att det, visst, man skulle jättegärna vilja komma innanför skalet och kolla vad men man är. Men vi ska till ett stall. Vi ska det. Mm. Och vi ska till Haas. Mm. Amerikanska Haas. De är ju egentligen baserade i South Carolina i USA. För det är ju en amerikan som heter Gene Haas som äger teamet. Och han bestämde sig för att när jag ska in i Formel 1 ska jag göra det med mitt helt nya team. Men hur gör jag då? Jo, han kollade i reglerna och tog reda på hur mycket får jag köpa av det som redan tillverkas och utvecklas av andra. Just det, så de utvecklar minimalt själva. Exakt. Egentligen. Nej, allt aerodynamiska som jag sa, alla aerodynamiska detaljer, det måste de designa själva. Men de skickar ut det på tillverkning hos Dallara. Ah. Dallara är ett italienskt motor- eller resebilsbyggarföretag. Så att de gör ju extremt lite själva då. Men de har en så kallad assembly factory där de sätter ihop sina bilar och plockar ner dem och går igenom dem efter race. Och det ligger uppe i Banbury. Så dit ska vi imorgon. Yes. Och där har vi fått tillåtelse att komma in. Men vi får inte filma så speciellt mycket där heller. Så vi får se hur mycket bilder vi kan få. Men vi kan i alla fall komma in och se och berätta vad vi har sett. Vi är ju på den här resan för vår skull. Exakt. Ja, inte för er. Om ni trodde det. Det är så sjukt fett att få komma in i en F1-fabrik. Det är så här. Ja, det ska bli lite kul. Ja, men du, jag tänker så här, nu när vi är här, jag skulle vilja säga något om att det börjar kurra i kistan. Det gör inte. Men det gör inte, jag är svinmätt. Men det står en food truck där borta. Ja. Jag är ändå lite peppad, vi kanske skulle gå bort i alla fall och köpa oss någonting och få lite fika. Vi måste ju prata med dem om ett annat. Eller hur, va? Eller? Ja. Ja, let's go. Let's go. Bye bye. Ska vi ställa oss här uppe? Eller ska vi ställa den på huven och käka? Ja, det är bra. Det är bil. Det är biligt. Det är bil. Du? Så. Jag höll på att tappa all sås här. Vad heter det? Nej, men här är det... Hälsoresan fortsätter. Hälsoresan fortsätter. Ja, men alltså, för samtidigt så... Vi är ju en in England. De hade ju bra lite mer hälsosam mat. Ja, men det där var väl alldeles utmärkt. Vilken bra, vad ska jag säga, inte hälsokost för det inte. Men väldigt bra så här, husmanskost. Ja. För de som jobbar här är ju perfekt att köpa matlådor. Ja, visst. Eller hur? Tror han verkar ha lite sköna stammkunder som kommer. Absolut, han var skön själv också. Ja, visst. Mm. Italiensk herr och fru som skötte foodtruck. Biancos foodtruck. Just det. Mm. Med en... Svensk svägerska. Just svensk det. Italiensk svägerska. Och han berättade också att gamla road racing stjärna Max Biaggi hade en halv svensk flickvän en gång i tiden. Ja, det var så Anna det var. Falki. Anna Falki. Ja. Så var det. Ja, fick vi lära oss någonting nytt. Herregud. Ja, det är som en... Det är, man blir som ett uppslagsverk man kommer härifrån. Typ. Vi serverar väl här på bordet. På huvud. Vi serverar den på svensk huv. Men exakt. Du, hur ska du få i det? Nej, det här får ju inte vi i oss. Men vi kan testa. Ja. Eller hur? Kort recension. Mm, eller hur? Ja, men grejen är ju så här att det som de är så jävla dåliga på i det här landet, vet du vad det är? Nej. Det är ju att fritera grejerna så att du får någon färg. Mm, det kan jag hålla med om. Mm, så här, det här är ju liksom... Jag ska hem till Björn och göra det. Det är gåsfett. Ja. Hans ankfettspotatis. Mm. Och sen tycker jag att de är lite för stora. Mm. Jag tycker de blir liksom för... Myrarliga bara. Mm. Du vill ha en superfrasig utanpå. Mm. Mm. Och så vill du nästan ha en luftig inuti. Men du, jag torskar dit helt på söt potatispommes frites. Jasså? Ja, jag äter nästan inte vanliga pommes frites alls. Men du, hur får du till ytan då? Rullar de i potatismjöl? Nej, jag fryser dem i frysen så att de är alltså more or less deep frozen. Mm. Sen friterar jag dem tre gånger. Mm. Mm. Ner, mm. Upp, vila, ner, upp, vila, ner. Då brukar jag kunna få det. Sen finns det, gud förbjuder, färdiga att köpa på påse. Ja. Och de blir allra bäst. Mm. De blir riktigt bra. Men är det något problem då egentligen när du friterar dem själv? Jag kan störa mig på när folk har en möjlighet att fritera men de väljer att köra dem i ugnen då. Nej. Men det är tråkigt om du håller den på en fritt och så böjer den sig på halva. Mm. Sådana vill inte jag. Nej. Det får vara riktiga grejer. Ja, och sötpotatispommes, de viker sig snabbt. Ja, och det är det som är grejen. Det är knepigt att få till det där. Men det är gott. Mm. Riktigt gott. Svingott. Du, vart ska vi rulla nu då? Bra fråga. Ska vi åka upp och lura lite på banan igen och se vad de håller på med där? Mm. Vad finns det några andra stall precis här runt omkring? Ja, det finns massor. Vi kan ta nästa. Vi kan kolla Enstone. Ah. Mm.
Ja, det gör vi. Dit åker vi. Renault. Ja, det gör Jord för två. Den sitter i och den andra skjuter på. Ja. Kolla! Vilken bakgrund! Eller hur? Det var här jag i panik skrek i morse. Han måste istället ta ett intro! Exakt, ja, exakt. Lite sent. Det blev ett outro istället. Ja, för vet du, eller vet du vad vi har gjort? Nej men alltså, sen vi var i kameran senast, då är vi till Northampton. Ja. Vilken fantastiskt ful stad. Det får man ändå säga. Det roliga var ju när vi sitter och fika på torget och det kommer fram en svensk tjej. Som pluggar i Northampton och undrar, vad fan gör ni här? Ja. Det finns ingen fulare och tråkigare stad i hela världen. Hon hade på 5 år i Northampton aldrig stått på en svensk tidigare. För ingen åker dit. Alltså du vet, jag har aldrig varit med om maken. Det var så himla roligt liksom. Hon var där och pluggade juridik. Och sen ville hon bara därifrån. Ja. Stan var bankrutt. Ja. Och det var bara tråkigt allting. Nej, det var, jag var i Östberlin innan muren föll och det var mer happy. Okay. Ja, det fanns en kollektiv depression i hela den här stan. Så vi hade ju tänkt att vi skulle filma lite, men det hade ju bara, det hade känts helt fel. Det vart inget. Det var en god morotskaka. Den var fantastiskt god och kaffet smakade magiskt. Ja, det var faktiskt superbra. Ja. Så det var alltid något. Nya tag imorgon? Ja. Vad står på programmet? Då ska vi åka till Haas. Haas Formel 1-team. Ja. Vi har fått tillträde till fabriken lite, så vi ska ta en liten rundtur. Det ska bli sjukt spännande. Ja, det ska bli kul. Sjukt spännande. Kul att se vad det är för någonting och vad de har. Inte ens jag var där. Nej. Ah, nej, är det så? Nej, jag har aldrig varit på Banbury. Nej, vad roligt. Mm. Och sen ska vi till Silverstone. Du och jag ska i alla fall åka till Silverstone. Vår absoluta ambition är att på något sätt komma in. Ja, och det kommer bli svinsvårt. Ja, se, kanske inte. Nej, men det är morgondagen. Så att, nu tycker jag att vi åker till hotellet, laddar batterierna lite. Ja. Vilket behövs. Och så tusen tack för att ni har kollat idag. Vi är tillbaka imorgon. Och då blir det F1-nörderi dag 3 helt enkelt. Tyckte det här var kul så tryck att den är på like. Har ni några F1-relaterade frågor eller framförallt också tips på var vi borde åka härnäst? Fråga. Då skriv din kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Så ses imorgon. Ha det gott. Chilling. Fan, nu kommer regnet. Nu kommer regnet. Ja, och där skulle vi ha varit på dag 3. Ja, men det var det inte. Jävlar, höll jag på att säga. Det sket sig. Totalt. Om det. Mm. Ja, som bekant pågår det någon form av pilotstrejk. Ja. Och det innebär att vi måste åka hem tidigare. Ja. Vi fick ett annat flyg hem helt enkelt. Ja, det var lite så här panik där ett tag. För att vi först fick inget flyg alls. Det kom ett sms igår kväll och som sa att tyvärr planet är inställt. Helvete också. Mm. Börja jaga. Du måste ju hem. Ja, för du ska ju iväg till nästa grej. Lite så. Ja. Man vill ju heller inte ringa hem till familjen och säga att man blir en dag sen. När man ändå är borta hela maj. Liksom. Nej. Ja, så då, men sen så bokade de om oss. Men då hamnade vi på en tidigare flight. Ja. Så hela dag 3 rök. Vi har käkat frukost nu på vårt favoritställe. Och nu blir vi bara ut till Heathrow. Till Heathrow. Och vi har fått löfte om att få komma tillbaka till Haas. Ja. Så att ni ska inte tro att ni kommer undan. Nej, men det känns som en liten skön mini-weekend att åka till Haas. Och så plockar man Silverstone på vägen. Ja, men... För det missade vi också. Ja. Vi har ju inte haft det där riktiga flytet på den här resan kan man säga. För att två F1-nördar som skulle få lite utbyte av att vara i motorsporten Silicon Valley. Mm. Så har det varit lite friktion på vägen fram om man säger. Men nästa gång då... Vi ska hålla upp maskineriet till nästa gång. Ja, visst. Och de har sagt att vi är välkomna tillbaka. Det var otroligt att tappa en tredjedel av resan. Det. Men det är inget att göra någonting åt. That's man life. Ska inte gräma sig vid det man inte kan påverka. Exakt. Nej. Men du, när ses vi här nästa? Monaco? Det känns som att det kan bli i det där lilla förstundömet nästa gång. Mm. Jag är ju där redan från tisdag och du rullar in lite senare under veckan. Kommer på onsdagen. Just det. Andreas kommer på tisdagen. Så ni får väl hänga och ha roligt då. Det kan du lita på, eller hur Andreas? Oh, ja. Underbart. Nej, men det ska bli kul. Monaco är alltid en höjdare.
Det är en väldigt speciell stämning. Tyvärr är det ju Indy 500 samtidigt, som jag gärna också hade varit på, men man får ibland välja. Och en del måste ta skitjobben. Ja, eller hur? Och det där, jag kan inte släppa just den grejen. Ni är så internt, så i år drog du det korta strået. Bakgården i Monaco. Du får sitta med oss på båten och kolla på Indy på en padda istället. Lovar. Och sen så tycker jag att det vore kul att gå till någon utav de berömda kurvorna. Ja. Och snacka liksom, vad är det som är Monaco så speciellt? Exakt, nere i Lövshornålen. Ja. Den tajtaste kurvan på hela kalendern. Mm. Som man till och med har en speciell styrväxel till. Ja, just det. För att ens komma runt den. Ja. Det är kul. Det är cool. Ja, men då ses vi där. Det blir nästan ett helt program nu. Ja, det vart ju det. Och det är roligt att jag sitter och snackar hela morgonen. Ja. Hörrni, tusen tack för att ni har kollat på det här. Vi kommer snart tillbaka med mer Formel 1. Så vi säger som vi brukar. Glöm inte att trycka på like om ni tycker det är kul. Skriv gärna lite tips på var vi borde åka någonstans mer. Typ Indianapolis, spa, etc. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Och länkar till Jannes olika plattformar, den finns i beskrivningen här under förstås. Ha det gott! Hej då! Ja, då lassar vi in då, helt enkelt. Jag kör! Ja, det är väl tryggast så har det visat sig. Inte fan.